Detta avsnitt av Ljudskolan handlar om ljudabsorption. Jag gör många ljudmätningar i skogen och då har jag med mig en högtalare. När jag sätter igång högtalaren så skickas ljudvågorna rakt ut i skogen. Om jag ställer mig och lyssnar på ljudet så ser det ut så här. Utomhus är det så kallade direktljudet dominant och utomhus fungerar vår hörsel väldigt bra. Idag spenderar vi en stor del av vår tid inomhus och där möter vi en annan ljudmiljö. Sätter jag igång högtalaren inomhus så är direktljudet detsamma som utomhus. Men i ett rum kan inte ljudet försvinna på samma sätt som utomhus utan ljudet studsar i golv, väggar och tak. Utomhus finns det inga ljudreflexer från himlen. Och Därför är ljudreflexerna från taket onaturliga för oss människor. Därför är det viktigt att studera vad som händer när ljudet träffar taket. Ljudenergin från högtalaren kan absorberas och stanna kvar i taket. Och Det som inte absorberas kommer att reflekteras tillbaka in i rummet. När man mäter hur bra en produkt absorberar skickar man in ljudenergi från en högtalare in i absorbenten. Den energi kallas infallande energi. Ljud är en energiform och energi kan inte förstöras. Den kan bara omvandlas till andra energiformer. När ljudenergin träffar absorbenten kan den bli tre saker. Den kan studsa i absorbenten och bli reflekterad energi. Den kan gå rakt igenom och bli transmitterad energi. Eller omvandlas och följaktligen bli omvandlad energi. När man redovisar hur mycket en produkt absorberar använder man ett tecken som heter alfa. Alfa är sortlöst och kan variera mellan 0 och 1. Alfa är förhållandet mellan den omvandlade energin plus den transmitterade energin i relation till den infallande. Detta verkar kanske komplicerat men det man egentligen mäter är detta. Hur mycket kommer tillbaka av det vi skickar in? Om vi skickar in 100 energienheter ljud och får tillbaka 30 så har 70 enheter fastnat i taket. 70 av ljudenergin har absorberats. Alfa blir då 70 genom 100, alltså 0,7. Det är den så kallade ljudabsorptionsfaktorn. Ljudabsorptionsfaktorn mäts enligt en internationell standard som heter ISO 354 i ett rum som ser ut så här. Det är ett kubiskt rum på cirka 200 kubikmeter. Rummet är väldigt ljudhårt så det ekar mycket i det. I ett av hörnen sitter en högtalare. och... Mitt i rummet hänger det mikrofoner i ett speciellt mönster. I rummet finns det också diffusorer för att slå sönder ljudvågorna som annars hade studsat mellan de plana, parallella ytorna. Sen sätter man igång högtalaren och skickar ut ett starkt brus så att man får en jämn ljudnivå i hela rummet. Sen stänger man av högtalaren och mäter tiden det tar för ljudnivån att sjunka 60 decibel. Detta är den så kallade efterklangstiden i rummet. Sen ställer man in en 10 kvadratmeter stor sarg på golvet mitt i rummet. och På sargen lägger man exempelvis en absorbent som man vill mäta. Sargen ser ut så här. och På den lägger man exempelvis ett akustiktak. Sen Sätter man igång högtalaren igen, väntar tills man får en stabil ljudnivå, stänger av högtalaren och mäter efterklangstiden. Då vet vi efterklangstiden för rummet med absorbenten. Och sen tidigare vet vi hur lång efterklangstiden var i rummet utan absorbenten. Då får vi en tidsskillnad. Denna tidsskillnad kan vi stoppa in i en formel som heter Sabins formel som beskriver sambandet mellan efterklangstiden, rummets volym och rummets ljudabsorption. Vet vi efterklangstiden och volymen kan vi räkna ut hur stor ljudabsorptionsmängden är på det vi stoppat in i rummet. Absorptionsmängden uttrycks som stora A. Och dividerar vi A med arean av absorbenten som är 10 kvadratmeter så får vi alfa. Alfa är alltså ett mått på hur mycket en kvadratmeter av en produkt absorberar. När man mäter absorptionsfaktorn i ett ljudlabb så redovisas resultatet som ett diagram. Här är ett resultat från SP Borås. På y-axeln har vi alfa från 0 till 1. På x-axeln har vi frekvenserna som redovisas i oktavband. Tittar man på resultatet är det ganska svårt för en som inte är akustiskt insatt att tolka kurvan. Så för att underlätta kommunikationen av en produkts absorptionsförmåga finns det en annan standard som delar in absorbenterna i olika absorptionsklasser. På y-axeln har vi absorptionsfaktorn och på x-axeln har vi frekvenserna i oktavband. Sen tar man kurvan från labbrapporten och ritar in den i rutnätet. I princip är det så att om kurvan hamnar i det blåa området är det en klass A-absorbent. Hamnar kurvan i det gröna blir det en klass B-absorbent. I det gula blir det en klass C-absorbent. I det här området blir det klass D och här är det klass E. Detta är ett enklare sätt att beskriva produktens förmåga att absorbera ljud och denna förmåga påverkar ljudnivån i rummet. Ljudnivån mäts med en ljudmätare som påverkas av ljudkällorna i rummet. Ju fler elever man har i ett rum, desto högre blir ljudnivån. Ljudnivån påverkas också av rummets förmåga att absorbera ljud. Det vi kallar rummets ljudabsorptionsmängd. Och det finns en formel som beskriver sambandet mellan ljudnivån och absorptionsmängden. LP står för ljudnivån i rummet. LV är ljudeffekten från eleverna och andra ljudkällor. Och Sen står det minus 10 logaritmen av A genom 4. Där A står för rummets ljudabsorptionsmängd. Och Det är ett minustecken här som visar att ju mer absorption rummet har, desto lägre blir ljudnivån. Sammanfattningsvis kan vi konstatera att ljudnivån i skolan är ofta hög, effektiva absorbenter sänker ljudnivån.